där igen och välkomna till ännu mera Rayman Legends! Woohoo! Yeah! Och idag så ska vi ta oss an Toad Story! Yay! Och nu har det kommit två Rayman avsnitt eller idag i rad och jag hoppas att ni tycker det är okej. Just nu har jag lite idétorka på vad jag ska göra på Boot. Snart kommer Mox att startas om med FTB. Och jag kanske kommer spela där lite. So yes. Men gillar ni Rayman så är det här tur för er. Let's do this. Ray and the Beanstalk. Take that. Extra liv. Nej, nej, nej. Jo, jag fick det. Bäst. All right. Ha. Nej. Ooh. Yay. Jävla. Hej. Yay, high score. Tinsy. Och den annan färg. Nej. Thank you. Haha. Wait. Aha. Yeah, let's do this. Jag gillar verkligen musiken på den här Toad Story. Alltså, den är så lugn och inte så mycket action. Det var i alla fall mitt första intryck på när jag spelade den Wii U-versionen. Yay. Wait. Secret. Nu. Jo. Secret. Secret. Whew. All right. Wee. Ah. Okay, that was easy. Easy peasy. Yay. All right. Han gjuter. Hallå, ni borde se mig. Hallå. Hej. Hello. Okej. Okay. Jag blir okej. Okay, wait, maybe. Yes. Yep. Secret. And nope. Oj, min enter-tangent gnisslar lite. That's not good. Way. Oh, så snyggt. Oh, ja. Kaboom. Första fienden. Och nu försvinner bra musiken. Oh. Gotta take them in the right order. Oj, nej. Wait. Jag trodde det var en Teensy här. Tyckte jag såg en Teensy. Jag kanske hade fel. Kaboom. Okej, okay. Jävla. Okej, okay, där är Teensy. Okej, okay, nu kan jag dö. För jag tog den. Eller vänta. Där är Teensy. Yay. Okej, vänta, hur ska man fly från det där? I have no idea. Oh, jag vet. Haha! That's how you do it. Grodor med fallskärmar. Wait. Secret? I really think so. Okej, I should probably die. Okej, no. Too bad. Tror jag kanske resettades, men nej. Okej. No, why did I do that? Okej.
Wii. Hallå. Okej. Oh. Tänkte väl, den där var lite lätt. Får det där myntet. Yay. All right. Let's keep on going. Die. Ooh. Haha. Okej, nu orkar jag inte ta dem i rätt ordning. Easy teensy. Oh, wait. I think I see another one. Oh, det var inte mer looms. Oh. Right. Jaj, har vi missat någon? Nej, I don't think so. Eller jo, det har vi nog. Den där fina lilla grejen. Tjenare. Wee. Okej, vänta. I think that's a secret. No. La la la. La la la. Oh, teensy. This is how you do it. Oh, there's a teensy. Haha, hello. Right, let's do this. Whoa, the last teensy. I hope. Well, I don't. I'm pretty sure. Yep. Missade en. Det var den där vi failade. Okej, okay, W to enter. Yay. Och lucky ticket. Nej, nästan guld. Wee. Woohoo. Victory. Så då har vi 9 extra teensies. Ooh, coolt. Nej! Level 2 of awesomeness. Yeah. Yay, dancing. Woo-hoo-hoo. All right. No, no one sees me. Nye-nye-nye-nye-nye-nye. Huh. Okay. The winds of strange. Yeah. So let's go for that. Den här avsnittet kanske blir lite längre. Jag vill försöka hålla mina videos. Nej! Jag vill försöka hålla mina videos runt 15 minuter. För att det är mindre. Det blir lättast för mig sådär. Så. Let's just die. Let's see some room from here. Yep. Oj. Lite för sent. Haha, TNT. Ja, ah, man kunde ta ut den därifrån också. All right. Murphy! Yay! Press arrow to make Murphy move the obstacle. Han blåser, okej. Okay. Oh, wait. Aha. Okej. Okay. Ska vi snyggt att se hur de har gjort det här i PC-versionen. För i Wii U-versionen behövde man vara någon person för att... Eller behövde man vara Murphy för att liksom flytta allt det här. Och ni kommer få se sen i nästa värld. Pretty sure. Så... kommer det bli rätt viktigt att kunna vara Murphy och styra Murphy exakt, så let's see what this takes us. Oh.
Well, let's try this. Nej! Ja. Ah. Okej, okay, så boom, boom, boom. Nej. Åh, oh, man kan... Yay! Uh-huh. All right. Det är nog alltid rädda dottningen först. Oh, hej. Thank you. All right. Så. Okay, poke the creature in the eye. Yep. That's nice. Okay, so boom. Oh. Oh. Nej. Yes. Yeah. Okej. Okay. Jag är rätt koncentrerad om ni märker. Wait. Tackar. Så jag är väldigt inte så pratsam just nu. Aj. Haha. Oj, han hade lite mer liv än vad jag trodde. Thank you. Do this, kaboom. En guard. All right. Okay. Okay. Poke the creature and die. Okej, cat his rope. Achievement get, bad joke. Thank you. Come on, Murphy. Ah, det är så mycket svårare på PC. På, vad heter det? Wii U-versionen så... var du tvungen att på Wii U-versionen var du tvungen att då var du tvungen att vara två per spelare. Ja. Ah. Fel. Fuh. Hello. Ja, det där tog vi tag. First secret! Wow! Nu tror jag med den här jag har allt fastnade på. Ja, okej. Okay. Nej, det var något som den här. Ah, jag vet inte. Who knows? Den här är rätt svår på Wii U-versionen. Då var jag Murphy. So I recall. Okej. Okay. Nej! Thank you! Kolla Raymonds meme. Puss puss. Okej. Okay. Ah. Bye bye. Wee. Woo. Wee. Aha. Boop. Boop. Oh. I see that thing. Oh. Oops. Yeah. Du håller din Teensy. And I shall kill you for that. Okej, okay, en Teensy till. Okej, okay, det där var onödigt. Nej! All right. Ah, multitasking! So hard. Hej då. Hej då. Yay! Alla tinsis.
Jag tror att vi är 7 lums ifrån att få guld. Alltså guldmedalj eller ja. Okej, nu ska jag titta på det här. Yay. Eller inte. Japp, nej, 2! 2! Skit. Ja. Så det var det. Det var den avsnittet av Rayman Legends. Så vi ska avsluta avsnittet med att göra lite lucky tickets. Jag har 73 tidsis. Olympus Maximus. Åh nej. Kaboom. Åh ja. Let's go. Okej. Okay. Jag har 2 lucky tickets. Nu kör vi bara Euro. Okej. Okay. A creature. Och en tinsi! All right. Så tack så mycket för att ni har tittat på det här avsnittet av Rayman Legends. I nästa avsnitt så ska vi fortsätta på Toad Story och göra den här Rescue Aurora. Jag ska inte ta Aurora i alla fall. So let's go into this door in the next episode. So tack för att ni tittat. Bye bye. Wee. No one will ever see me. Stealth.